338. Vinnare får 2371 kronor på V5 på Sovalla. Lopp 7 är för nordsvenska hästar, som vi brukar säga, kallblod. Och det heter Voxnadalens Elite Cup. Introducerades i fjol. Det är 1640 meter och skulle vara ett elitlopp mellan svenska, norska och finska kallblod. Men de svenska har i stort sett uteblivit vad det gäller eliten. Och det är bara 9 hästar till start. Hillomikki från Finland med nummer 1 och Matti Viltarpoja finns där. Nummer 2 är Junipojken, Göran Holmstedt. Nummer 3 är Braute, Norge, Björn Garberg. Nummer 4, Sabestus, den mest kända av de svenska hästarna idag, Stig Lindmark. Nummer 5, Alm Svarten, Norges världsrekordhäst på det här området och vinnare av tävlingen i fjol med Ulf Thoresen, som vi såg nyss. Nummer 6, Mustokas med Kusta Loma. Nummer 7 är Finstad Per med Tore H. Larsen. Nummer 8, Pilmingutt med Egil Flenäs. Och nummer 9 är Mumlan med Karl Halvarsson. 10 granar är struken. 100 000 till segraren. Och det är Voxnadalen, kanske ni undrar vad är det. Jo, det är trakterna kring Edsbyn och Alfta i Hälsingland, där de svenska kallbloden hade mot sin vagga och där Sveriges första travsällskap faktiskt bildades i slutet på 1800-talet. Stöd från publiken av alldeles särskilda mått, utan framförallt därför att Alm Svarten, nummer 5, finns med i fältet. Han som vann i fjol, han som vunnit 33 av 47 lopp de senaste 15 månaderna. Ett enormt facit. Och han har ju också världsmästarkusken Ulf Thoresen i sörken. Och världsrekordet för nordsvenska hästar på 1:21,06 över 1640 meter. Han ska alltså springa den här distansen idag på 2 minuter, 54 sekunder och 7 tiondelar. Då tangerar han världsrekordet. Ska vi säga, Bosse, att vi saknar de bästa svenskarna här. Hästar som Svinten och Lappnils och nu den strukne Granar och andra som ni har bekantat till med i V65. Ja, jag tycker att de borde vara här. Nu ska vi se om Ulf Thoresen kör för något världsrekord. Han värmde hästen förut och han var väldigt vass och fin. Han har varit lite ojämn på slutet, säger man, som sett han. Halmsvarten är ju inte mer än 6 år. De hästarna har varit tävlar upp till de 15. Där släpper bilen fältet. Galopp för Mustokas direkt. Ja, Svarten är helt överlägsen. Han är redan i ledningen med 4-5 längder snart. Thoresen tittade redan direkt efteråt, efter ett par hundra meter, vad tog de andra vägen någonstans? De andra verkar nästan köra för andra priset, bara. Då låter han vara där framme i ledningen. Vi ska se hur fort han öppnar första 5. Ja, jag har faktiskt 1:21. Det är alltså, håller han det här tempot, då är det världsrekord. Nummer 5, Almsvarten, ledningen för nummer 1, Hillemikki, och därefter 3, Braute, och den svenska nummer 4, Sabestus. Så följer också nummer 2, Junipojken, men det är ju Almsvarten som är mest intressanta här. Han har nu 1,5-2 längders ledning. Jag har lite känsla av att Ulf Thoresen är ute efter världsrekordet. Det är nu en 20 meters ledning. Första varvet är vi snart framme vid. Han har första varvet där och jag har 1:22 på första varvet. Nu ska vi se här om han har krafter kvar. Han ökar verkligen tempot nu. Det har blivit en 15, 20, 30 meters ledning. Så galopperar Brauterna, försöker ta upp jakten.
Hillumiki är tvåa, men det är många, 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 många längder ner. Och fjärde häst är Mumlan, nummer 9. Nej, det är Almsvarten vi ska intressera oss för här nu när det är 300 meter kvar. Toresen kör verkligen för världsrekordet. Han har nu 200 meter kvar och på, han har då runt en 40 sekunder kvar för att klara det här världsrekordet. 100 meter kvar. Han fortfarande mycket, mycket bra tempo. 2.54,7 ska han göra. Han är framme vid mållinjen exakt där. Ja. Det ska bli intressant att se vad det här blir för sluttid på det här. Jo, men visst är det en nygammal världsrekordhållare vi ser gå i mål. Almsvarten från Norge med Ulf Thoresen. 1.21,5 visar sig tiden bli, och det är en tiondel bättre än Almsvartens eget världsrekord i den här klassen. Och det är trefaldigt norskt i täten på Voksnadalens elitkamp för kallblod. Nummer 5 Almsvarten följs nämligen av nummer 3 Braute och nummer 8 Pilmingutt i mål. Tre stjärnor för dem, alla tre utlänningar, alla tre är norrmän. Vinnaroddset är 1.36 på Almsvarten. Platserna på de här tre ger 11, 13 och 16 för spelad 10. Och tiden alltså 1.21,5.